Morsning korsning! Vi har ju faktiskt hållit på och gjort ett litet spel här. Det enda som återstår det är den här sista lilla touchen på spelet och det är att typ göra spelet. Det kan låta konstigt kanske att det här är det momentet som kommer sist men det vi har gjort än så länge är att vi har förberett väldigt väldigt bra för att göra massvis med kul grejer i det här spelet. Så det vi behöver göra nu är att i och med att allting är så förberett och fint så behöver vi bara sys syssla med lite level designs. Jag kan visa hur vi gör det. I vår scen så har vi ju placerat allting väldigt snyggt så här. Jag tar och säger file, new scene för jag vill skapa mig en ny scen nu. Den nya scenen kan vi kalla, eller det är en 2D-scen, och trycker Create på den här nya scenen. I nya scenen så tar vi och tar bort kameran som finns i scenen så det blir helt svart. Och Ctrl-S för att spara scenen. Jag sparar den här scenen som, vi har en Level 1. Jag sparar scenen som Level 2. Spara på den här. nu har vi en Level 2. Om vi hoppar tillbaka till våran Level 1, så... I synsmappen mappen dubbelklickar vi på Level 1. Klickar här uppe och antingen drar och markerar allt eller Ctrl A för att markera alla grejer. Kanske inte level men vi markerar allting som finns i den här Leveln. Ctrl C eller på tangentbordet eller copy på det där. Hoppar till Level 2 och Ctrl V eller om man vill, pasta allt det där. Sådär, så svårt var det att göra en Level 2. Nu ska vi se om det här funkar. Om vi hoppar tillbaka till Level 1. Så nu är vi på Level 1. Jajamensan, här nere är Level 1. Vi tar Playport, eller förlåt, vi tar och hoppar till Level 2. För en sak som vi vill ändra på Level 2 är ju den här grafiken där det står, vad har vi den? Där har vi canvasen och leveltext. Där vill vi att det ska stå level 2 på den där så att vi ser någon som är skillnad på scenerna. Så nu tar vi och hoppar till level 1 och det står level 1. Vi trycker på play-knappen. Nu ska vi se om våran scenförflyttning funkar så jag hoppar över och under alla de här grejerna och kommer fram vad det lider till dörren. Hur långt borta satte vi dörren? Vi satte dörren jättelångt borta tror jag. Nu börjar vi närma oss dörren. Och där är dörren. Och jag går fram till dörren. Och... Vi får ett felmeddelande. Det står att eh, om vi tittar ner i hörnet så ser vi att eh, den här Level 2 som vi ville ladda in, Level 2 finns inte med i våran Bildindex Så därför kan vi inte hoppa till Level 2. Så funkar det med scener. Scenerna måste vara tillagda i eh, Bildindex för att de ska funka. Så vi tar och eh, startar våran Level 2. Går in under File-menyn och Build Settings. I Bild så ser vi här att det är level 1 som är tillagd i vår Scenes to Bild. Det är scener som spelet kan hantera. Så vi klickar på knappen Add Open Scene. När vi har gjort det så ser vi att vi har två scener nu i våran bild. Så med två scener så blir saker och ting lite bättre. Jag tar och markerar min dörr. Var har vi den? Grafik och där har vi dörren. Jag flyttar dörren avsevärt närmare spelaren. Sätter den där borta så jag inte behöver springa ett maraton för att komma till dörren. Sparar scen 2, hoppar till level 1. Och det var i level 1 vi skulle ändra dörren. Så vi tar dörren och flyttar dörren avsevärt närmare spelaren och trycker på play. Vi befinner oss i Level 1, hoppar över lite saker som vi har lagt här och kommer fram till dörren som är långt bort men mycket närmare. Det står Level 1 där uppe till vänster. Vi hoppar in i dörren och pang, vi är på Level 2. Så nu har vi förberett så vi kan hoppa till Level 2. Det här blir strålande. Vi tar och eh, kopierar allting vi har i Level 1. Copy på det där. File, New scene, gör en ny scen, kalla scenen för level 3. Ctrl-S för att spara den. Scenes gör level 3. Sparar level 3. Bort med kameran. Och paste in allt som vi äger och har. Så här har vi då en level 3. Återigen lägger vi till den. Så vi går in under build settings, add open scene och vi har nu Level 3 inlagt. Strålande! Vi öppnar återigen vår scen nummer 1. Nu ska vi då hålla på lite grann med scen nummer 1 här. Och eh, Vi har ju grundkomponenterna framför oss här. Dörren till att börja med. Den här dörren den vill jag flytta längre bort. Så lång ungefär får min Level vara. Och eh, vad vill jag då ha i min Level? Vi har ju lagt lite grundkomponenten här. Vi har den stora muren. Vi duplicerar stora muren och flyttar bort en bit. Duplicera den och flytta bort en bit. Och, eh, det här gör vi bara för att testa och leka och visa. Eh, skulle vi gjort det riktigt så hade vi kanske gjort det lite noggrannare. Saker och ting verkar repeteras ganska... <laughs> ganska per... Oh. Den ska vi inte flytta så, den vill vi flytta med den där. Så där får bli målgången. Vi har satt några sådana. Jag vill ha några små murar också. Så vi tar och markerar en liten mur. Duplicerar och flyttar den bort. Där, vill vi behöver inte ha två stycken mellan hela tiden. Vi kan väl ha en dörr där, duplicera den till dit. Duplicera den igen till dit. Nu börjar det här se lite repetitivt ut tycker jag. Vi kan ta och göra en liten svårare grej också. Vi tar och flyttar upp en dörr. Säg så där högt. Exakta höjden, det får vi ta reda på. Vi duplicerar även en på den höjden, för nu gör vi en till svåring där. Och sen kan vi duplicera den och göra en här att man ska hoppa upp till den och sen ska vi hoppa i en nivå här. och Behöver inte göra allt för svår level 1 kanske men eh, låt oss säga att vi vill göra den lite klurig här på mitten i alla fall. Vi kan vi flytta upp den ytterligare en nivå. Sen hade vi lite buskar så vi kan stänga ner murarna för nu är jag klar med murarna. Vi hade mina buskar. Här har vi en buske, vi duplicerar den där busken. Och flytta bort den och placera den lite så här här och, där, här och där där vi vill ha våra buskar. Något sånt här kanske. Och en busk i slutet där också. Klar med buskarna. Vad har vi mer för komponenter? Vi har ju massa eld också. Så vi tar och markerar elden som är den farliga grejen. Duplicerar elden. Flytta bort elden hit och så har vi en eld där borta. Så eftersom vi har förberett spelet så pass bra som vi har gjort så tar vi helt enkelt bara och duplicerar saker och ting och placerar dem där vi vill ha dem. Jag kan lägga en eld här uppe. Det blir läskigt. Där får den vara. Okej, så behöver vi lite poäng också så markera väl. Vad har vi? Min coin. Mina coins har vi där. Vi tar ett coin. Duplicerar coinet och lägger på bra ställen här och var där vi vill att man ska kunna få poäng. Där. Så det jag brukar göra är att jobba som så att jag brukar se till att jag helt enkelt har saker och ting placerade i höjdled någorlunda rätt och sen är det bara att duplicera och duplicera och duplicera och duplicera. Jag kan göra en sista coin där borta. duplicerar vi den och så går vi upp på nästa nivå. Vi lägger en coin där. Duplicerar den. Här får vi ha flera stycken coin. Man kan få massa poäng där uppe. Hoppar tillbaka, duplicerar och Flyttar coinsen hit. Där kan vi också vara. Har vi en coin här uppe, den ska vara så, den som man behöver hoppa högt för att ta. Sen är det helt enkelt bara det här vi håller på. Vi skapar ett objekt, duplicerar det, skapar objekt, duplicerar det och nu har vi tillräckligt många coins. Så vi sparar Level 1 och nu tycker jag nog att Level 1 är bra så Maximize och Play på den där. Jag plockar upp, tar mynt. Här har vi en farlig eld. Den går jag inte på helst, men då hoppar jag tillbaka till början. Hoppar tillbaka hit och eftersom vi satte våran Collider så pass långt ner så funkar det att ha elden här. Oh, den var farlig. Vi ser att det var inte så svårt att hoppa upp och ta det där koinet så vi skulle nog kunna flytta saker och ting upp lite grann. Eh, här kan det bli lite klurigt. Kom jag upp dit? Nej det gör jag faktiskt inte. Nej, då får vi flytta ner de där övervåningsmurarna för de var helt sonika för högt upp. Det får vi ju Normalt sett så brukar det vara bäst att liksom stoppa in en grej och testa hur det blir och sen då där ser vi den behöver flyttas lite grann också. Vi kan väl ta läskiga vägen förbi den här. Eh. Hoppar jag hoppar. Och hoppar vi till början och så vidare. Och det som hade hänt var att vi hade hoppat till slutet och hoppat på den sista grejen och då hade vi ju helt enkelt kommit fram till level två. Så nu tycker jag level ett är jättebra och precis på det sättet jag gjorde så kan vi då helt sonika bara bygga på med fler och fler och fler levels så att man kan spela spelet länge och ha kul under tiden. Så det känns som att något saknas. Lite ljud saknas. jag har fixat lite ljud också. Vi tar och lägger på det i nästa del. Tack så länge.